Skabb, det är en infektion som drabbas av ett slags kvalster. En liten insekt i form av en spindel faktiskt som bildar små gångar i huden. Och där fortplantar den och lägger sig ägg. Och det är det som ger symptomen och besvären. Jag fick skabb när jag var på resa nere i Sydeuropa. Och jag upptäckte det för när jag kom hem så kliade det på händerna och mellan fingrarna. Skabb sprids när man är i nära kontakt med någon. Det kan vara att man håller någon i handen lite länge eller att man kramar någon. Men det kan också vara att man i sängen via lakan kan bli smittad, framförallt om man ligger i samma säng. Sen finns det också via sexuell kontakt. Men faktum är att det idag är inte det den vanligaste vägen utan det sprids på många andra sätt idag. Och inte minst bland ungdomar verkar det som att det ökar. Och man tror att det kanske beror på att man sitter i soffan och tittar på tv tillsammans och spelar dataspel. Det finns ju också en myt om att skabb sprids genom att man har dålig hygien. Det är inte alls sant utan det här är genom att man på något sätt har bara kontakt med någon annan på något sätt och det har ingenting med hur renlig man är. Rent känslomässigt så kändes det lite obehagligt och äckligt från början men sen så märkte jag att det inte var så farligt så att då blev det lite bättre. Skabb kan vara obehagligt att ha för det ger en del besvärliga symptom men det är helt ofarligt. Och man behöver inte heller vara rädd för att sprida det här till exempel genom ett enkelt handslag. Så smittsamt är inte det här. Om man har fått diagnosen skabb av en läkare så är det viktigt att man behandlar väldigt snabbt för det är väldigt smittsamt. Och kommer man till apoteket så kan vi rekommendera rätt behandling för dig. Skabb är det ibland svårt att märka att man har. För att det första symptom man har är att det kliar lite allmänt på kroppen. Det mesta är ofta på händerna men det är också att det kommer på nätterna ofta de här besvären men kan vara över hela kroppen. Man kan misstolka det här som eksem för man kliar också ofta mycket på det här. Och man får faktiskt eksem efter ett tag. Och det beror på att man får en slags allergi mot just det här kvalstret som orsakar det här och äggen som de faktiskt lägger i de här små gångarna. När de väl hade diagnostiserat att det var skabb så behandlade de mig med en salva som jag var tvungen att smörja in hela kroppen med. Och sen så kändes det som att för det kliade efter så det kändes som att det var kvar. Men det är tydligen ett vanligt symptom. Det vanligaste platsen som skabb finns är mellan fingrarna och även på insidan av handlederna. Men det kan även finnas i naveln och i könsorganen och även på faktiskt bröstvårtorna hos kvinnor kan det här drabbas av. Lite fuktig miljö ofta. Och det är där de här sitter. Det blir lite små röda knottror ibland, kanske en liten blåsa. Men det kan vara väldigt svårt att upptäcka det här. Man bör också behandla hela familjen för det sprids ju väldigt lätt via lakan. Man ska byta alla lakan, tvätta i minst 60 grader, handdukar och så vidare. Och sen gör man om det här gärna en gång till. Och då brukar det här försvinna väldigt lätt. Det enda tipset som jag vill ge till andra som tror sig lida av skabb det är att ta reda på det. Gå till en läkare och få det undersökt. De är duktiga och kan sätta in rätt behandling. Annars blir man aldrig av med det. Demotion